13,75. En bränsleblandning till en viss motor ska innehålla 19 delar bensin och en del olja. Lena behöver 25 liter bränsle. Hon har ren bensin och en bensin-oljeblandning med 85% bensin att utgå ifrån. Hur ska hon göra? Ja, det här är lite knepigt. Ska vi kolla om vi klarar. Vi antar först. Vi säger att X är den bensin. Och Y är det olja. Okej. Och tillsammans ser den ju. Tillsammans. Vi gör så här nu. Tillsammans då. X plus Y är lika med 25 liter behöver han. Hon. 25 liter behöver hon. Men sen det finns en där krångliga där. Hon har ren bensin som är X plus bensin-oljeblandning som är 85% bensin Y. Och den här, om vi får bara oljeblandning på den här nu då om vi dividerar den här med 25. Och vi vet att det är 19 delar är det. Är ren bensin. Och totala delar är 20. Så. Och då kan vi förkorta den genom att multiplicera den här med 25. Båda led. 25. Så får vi den där är. Ett nu då, så har vi x plus 0,85 y är lika med. Så om vi multiplicerar den, 19 multiplicerar med 25 är lika med, dividerat med 20 så får vi 23,75. 23,75. Det här är vår nästa. X plus 0,85 y lika med 23,75. Och vi sätter in den som är 1. Vi sätter in den som är 2. Om vi ska börja med 1 nu då. Så har vi X plus y är lika med 25. Om vi tar X som är. X som är, om vi minus x n, minus y där, så har vi, jag kan ta bort den, x är lika med 25 minus y. Och vi sätter in den i tvåan, har vi 25 minus y plus 0,85. Y är lika med 23,75. Löser vi Y nu då. Har vi negativ 25 minus 0,15 Y. Så negativ 1 minus och positiv 0,85 negativ 0,15 Y. Är lika med 23,75. Tar vi vårt 25 till båda led. 25. Så har vi 0,15 y. Är lika med 1,25. Eller 25 minus 23. Är lika med. Nej. 25 minus 23,75. 1,25. Negativ 1,25. Dividerar vi med negativ 0,15. Inte y.
negativ 0,15. Så har vi y är lika med. Dividerat med 0,15. Så får vi 8 och en tredjedel. 8 och en tredjedel liter. Det där är en del olja då. Och den 19 då, 19 del är x plus ettan igen. Vi ska använda ettan igen. Ja, där är vi nu. Om vi kan utgå här så har vi x är lika med 25 minus 8 och en tredjedel. Så om jag tar minus 25 där, så har jag 16 och 2 tredjedelar. Bensin måste vara 16 och 2 tredjedelar. Bensin, liter också. Så för att svara på den här frågan då, vad är frågan? Hon har ren bensin och en bensin oljeblandning med 85% bensin att utgå ifrån. Hur ska hon göra för att få den här 19 blandningen, den här 19 delar och en del? För att få den så får man, så ska man göra svar. Vad ska hon göra? Hon tar 16, 2 tredjedelar av ren bensin. Och vad blir det? 8 och en tredjedel liter. Jag pratar om liter, förlåt i den där. Liter av 85% bensin-oljeblandning. Blandning.